85. 85. 85. Pitati. Prošlost 1. Fråga. Förfluten tid 1. Fråga. Förfluten tid 1. Koliko ste popili? Hur mycket har ni druckit? Hur mycket har ni druckit? Koliko ste radili? Hur mycket har ni arbetat? Hur mycket har ni arbetat? Koliko ste pisali? Hur mycket har ni skrivit? Hur mycket har ni skrivit? Kako ste spavali? Hur har ni sovit? Hur har ni sovit? Kako ste položili ispit? Hur har ni klarat provet? Hur har ni klarat provet? Kako ste pronašli put? Hur har ni hittat vägen? Hur har ni hittat vägen? S kime ste razgovarali? Med vem har ni talat? Med vem har ni talat? S kime ste se dogovorili? Vem har ni stämt träff med? Vem har ni stämt träff med? S kime ste proslavili rođendan? Vem har ni firat födelsedag med? Vem har ni firat födelsedag med? Gdje ste bili? Var har ni varit? Var har ni varit? Gdje ste stanovali? Var har ni bott? Var har ni bott? Gdje ste radili? Var har ni arbetat? Var har ni arbetat? Što ste preporučili? Vad har ni rekommenderat? Vad har ni rekommenderat? Što ste jeli? Vad har ni ätit? Vad har ni ätit? Što ste znali? Vad har ni fått reda på? Vad har ni fått reda på? Koliko ste brzo vozili? Hur fort har ni kört? Hur fort har ni kört? Koliko ste dugo letjeli? Hur länge har ni flugit? Hur länge har ni flugit? Koliko ste visoko skočili? Hur högt har ni hoppat? Hur högt har ni hoppat?